Josefin Hultberg Dahlgren är, för det första, vad tycker du om Bellen, om du får sammanfatta henne i mening? Nej, inte som hon tycker. Nej. Vissa får inte nog av sin tv-tid. Hon ville ha den så mycket som möjligt. Mm. Hur trivs du att stå i fokus? För det gjorde du lite grann idag. Ja, alltså jag upplevde det inte själv. Jag tyckte att det började jävligt knackigt. Var nervös, jag var spänd. Fick inte till dem. Jag började väl med räddning, men sen gick väl allt in. Sen så successivt jobbade vi in oss, men jag kände inte riktigt att jag var i fokus. Men när det är så få anfall som det är i början på matchen och de kommer till avslut och de trillar in så där. Ola sa att han inte blev så stressad. Hur tänkte du? Alltså, det kändes stressat, men jag kände mig ändå lugn. För jag vet det vi har snackat om, det är att vi ska ha tålamod. Tiden kommer utvisa hur matchbilden ser ut och vi har fysik och vi har tränat hårt. Ja, så jag tänker att... Men ni är ett gäng 20-25-åriga tjejer. Tålamod brukar inte vara den främsta egenskap. Nej, och det blir väl där lätt att när man ligger under med 5-6 så kan man lätt bli stressad. Men jag tyckte att vi lyckades hålla tålamodet och lyckades vända det. Om Lugi spelar i gohandboll så har ju H65 i alla fall normalt sett någon form av, de trycker på allt. Ja. Och du som målvakt har en viktig roll och sätter igång spelet snabbt. Hur har det varit för dig att ta det steget när du gått från just Lugi till H65 den här säsongen? Alltså jag ska säga, jag tror, om jag minns, så är det väl mer den taktiken på som Lugi har mot Hör. Våran styrka är ju det, farten. Det är första fasen och andra fasen. Och det vill ju de få bort och få oss till ett uppställt spel. Men annars så vill de ju trycka och springa det mesta. Men idag kändes det som att de hade en tunn trupp och behövde spara energi. Och de vet att det funkade förra året. Så. Hur har det varit annars för din del att komma in i ett nytt lag, stå framför ett nytt försvar? Där det är nya avtal och nya roller och sådär. Hur lång tid tar det att komma in och känna sig trygg? Det är klart att det tar ett tag, men det känns som att det har gått snabbt. Mike har jobbat mycket med mig, han har fått höra många träningar att jag ska sluta. Det är min sista träning, jag hatar handboll. Men han har lyckats vända det och successivt, alltså med tiden så kommer man in i det och det känns jättebra. Och det är attityd, det är aggressivitet och det är tydlighet, vilket gör det mycket lättare att för mig att rädda bollen. Mike, Micke Salomonsson alltså, en psykologisk naturkraft och på något jobbar både med mentala och ja, med det fysiska. Titta, där är hon igen i Bellen. Ja, på tal om det, då ska vi intervjua Bellen. Tack för att du stannade till. Tack. Äntligen Bellen får du synas. Hur har det varit att stå liksom i skuggan bakom alla atleterna i drygt års tid? Ja, fy fan, det här jag saknar mest. Det är det, va? Intervjuerna med dig. Ja, det är bra att du har så låga krav på livet. Vi kommer att göra allting mycket bättre när du kommer in i 30-årskrisen senare. Nu har du fått det för matcher i benen och i huvudet kanske framförallt. Hur känns det? Framförallt är det lite kul. Det är väl lite svårt att bara komma tillbaka så här. Vi hade hela sommaren egentligen var frisk, men det är roligt. Mm. Ja, vi som har sett dig spela reagerar kanske lite grann på ditt kroppsspråk. Förra säsongen så kunde, eller förra säsongen sprang omkring och var rörd i ansiktet och arg och bet som en lös hund. Idag går du omkring och smilar och liksom som att det är en walk in the park. Har du ändrat något mentalt tillstånd när du går in i matcherna? Nej, vadå? Jag var väl lite arg idag också, eller? Nej, inte okay. Jämförelsevis. Nej, men jag tycker det är kul och det är roligt och vi har kul i laget. Vi är en bra lag och vad fan, klart jag tycker det är roligt. Ja. Men vänta till slutspel kanske blir lite arg. Det är sant, ja. Du, vad tycker du för övrigt om den här matchen? Jag vet att du brukar tendera att koka över efter en stund. Vad tycker du om den här dagen? Första halvlek är det sjukaste jag varit med om. Och det var jättekonstigt. Det blev inga mål och vi var väldigt dåliga. Och sen, jag vet inte, vi går in i halvlek bara vad som händer och sen så... Så vi bara, vi börjar om och sen... Var ni förvånade att det blev den typen av matchbild? Jag vet inte, vi visste att Lugi skulle dra ner på tempot, det gjorde de. Men nu, jag vet inte, vi sätter inga lägen, vi spelar inte bra och vi sätter inga försvar. Jag vet inte, vi gör ingenting. Och du sköt upp satelliten istället? Ja, jag siktade där uppe så att vi gick in andra halvlek och ändrade oss. Liksom. Derbyseger, vad gör du ikväll? Åker hem och matar din havremoped med något gott? Det blir långt om jag ska åka till Stockholm. Jaha, okej, idag går du i Stockholm. Ajajaj, ponnin alltså. Nej, så jag åker hem och käkar för jag är jävligt hungrig. Då är vi väg att göra det då. Hej då.